Hallå där YouTubers! Det är dags att gå igenom skivorna på bokstaven R. Så då börjar vi. Ja, och först ut så har vi en grupp som heter Red Box. Jag har den här skivan på vinyl också. Men det här på CD:n är remasterad. Och den har flera extra låtar som inte är med på vinylen. Så den har alltså de första låtarna där, de första 12 låtarna. Och sen är det lite singlar och lite så som fanns som singlar. RNA är jättemärklig låt och så Speeches är också jättemärklig, men det är bra musik ändå. Och sen så är det versioner av Schenko också. Den allra första versionen av den som gavs ut som singel. Plus B-sidan på den också. Schenko är också med här fast i en annan version. Den kom senare, nämligen 85. Sen har vi två skivor med gruppen Red Hot Chili Peppers. Detta är, jag tror att det kan vara den första med dem. De hade ju en dunderhit härifrån med en låt som heter Under the Bridge som blev superkänd. Och så. Och det är en väldigt bra skiva tycker jag. Så det är, och det är bra musik också. Sen finns det en sån, Greatest Hits, som kom ut 2002 kanske. De har de största hittarna där, också Give It Away, som också var med på första tror jag. Californication, ja. Ja, jag tror att Under the Bridge var som sagt fortfarande är allra största, så att, ja. Sen har vi lite Eurodance, Rednecks, deras första skiva. Rätt bra faktiskt. Den har ju den här låten Cotton Eye Joe bland annat och Hidden DJ, Wish You Were Here och ja, flera andra bra låtar så. Lite fjantigt omslag kanske, men annars så bra. Sen har vi flera skivor med gruppen R.E.M. och detta ska vara en av de allra första skivorna som kom 86 typ. De var ju inte så jättestora då på den tiden. De blev ju det sen. Så. Men det är bra låtar. Sen kom denna. Som är singlar. Och B-sidor och sånt. Radio Free Europe bland annat. Som var, det var deras första singel tror jag. Lite så. Väldigt bra låtar överlag så. Mm. 88 tror jag kom denna. Stand var en väldigt stor hit härifrån. Vet jag. Så att. Det är väldigt bra skiva den med. Jag tycker nog de flesta Maria men bara så. Out of Time blev en väldigt stor säljare också. Bland annat Losing My Religion. Shining Happy People. Bland annat. Det var väl de som var störst härifrån tror jag. Men sen så blev de ännu större när den här kom ut. Och då har vi ju dunderhiten Drive, Try Not To Try Not To Breathe, The Sign Window Slips Tonight, Everybody Hurts, ja. Superbra skiva, en av de allra bästa faktiskt. Monster, kom väl 95 kanske, eller något sånt. Nej, 93. Nej. What's the Frequency, Kenneth? Var väldigt stor hit härifrån. Osäker vilken mer som var hit där, men i alla fall.
Sen har vi en sån samling med singlar. Så. Så det är både A och B-sidor här. Bra samling av låtar tycker jag. Så. Så. Jag tycker den Superman är rätt kul. Follow Me och det är liksom Vengeful G. Sen kom denna, typ 96 kanske. Så väldigt bra skiva. How the West Was Won and We Got Us. Jag tycker den Liv är superbra, fast den är lite svår att lyssna på första gången man hör den, men sen så funkar den jättebra. Och sen sista skivan med dem som jag har, Revival. Också en väldigt bra, bra låta på den. Det här är nog en bootleg i och för sig, men den låter jättebra ändå. Jag köpte den i utlandet, den här. Ska vi se, sen har vi en grupp som heter Rialto. Lite osäker var de kom ifrån, men jag tror att Storbritannien kanske. Mitten av 90-talet, Monday Morning 5:15 var väldigt stor hit härifrån, vet jag. Och lite... Untouchable och Dream Another Dream också. Men jag har inte hört någon annan skiva med dem faktiskt. Att, jag antar att det var en sån grupp som bara kom och sen försvann. Lika snabbt. Sen har vi Ricky Martin. Living La Vida Loca. Spanish Eyes och lite så. Det var väl de som var störst hitta härifrån kan jag tänka. Ja, men vad låter i alla fall. Lite Eurodance igen. Robert Miles. Children of Fable var väldigt stora. Det finns olika versioner av de låtarna också. Och så. Så att. Ja. Sen har vi lite svenskt. Robert Wells, Rhapsody in Rock. Ja, det är rätt bra låtar tycker jag. Så. Så. Tidningen från Dalhalla står det. Kan säga här. Nu har vi den här samlingsskivan med lite blandat sånt som är från studio och också sånt som var live. Så. Ja, sen har vi lite skivor med en grupp med en artist som heter Robbie Williams. Detta är första skivan. Den har ju en stor hit, Let Me Entertain You, som var jättestor. Och så vet jag. Angels tror jag också var en stor hit. Så, kanske. Jag tror att denna var ännu större skiva det här. Alltså, här fanns mer hits. Som Strong, No Regrets, Millennium till exempel. Men även She's the One. Lite andra grejer så. Den är lite märklig för att den har en del pauser där det inte är någon musik emellan. Vilket är lite udda så, men så var det. Sen kom ju denna skivan. Sing When You're Winning. Här hade vi Supreme bland annat. En låt som hette Kids också tror jag var väl ganska stor kanske. Ja, det var det nog. Ja. Det här är en typ samling tror jag mera. Plus några nya. Så det är
lite blandat där. Men det är ändå bara skivan. Såklart. Sen har vi denna. Så väldigt bra tycker jag. Vet inte riktigt vilka låtar som var hittade härifrån dock. Så det kan jag inte säga. Och så sista skivan med honom som jag har. Ja, också bara låtar på den tycker jag. Sen har vi lite svenskt med en kvinnlig artist som heter Robin. Och här har vi hennes allra första skiva. Det var bland annat You Got That Something, Do You Know What It Takes. Var stora hittar härifrån vet jag bland annat. If you, Do You Really Want Me var också en stor hit tror jag. Och så. Den föll hon upp sen. Och jag måste bara flytta lite på den så jag blir lätt av. Så. Så denna föll hon kom sen. Och här har vi Electric var ganska stor tror jag. Så. Long Gone kanske. Ja. Sen kom denna. Jag tror det var någon skiva emellan där i och för sig som jag inte har. Men ja. Och ja, här är också ganska coola låtar så tycker jag. Show My Mind var det. Poppis tror jag kanske. Nej, jag vet inte. Ja. Sen kom en som var i tre delar. Men också i en hel del. Body Talk. Den fanns. Men detta är den som har flest låtar. Och här var en låt som heter Call My Girlfriend. Som var väldigt stor vet jag. Så att det var säkert största hiten härifrån kan jag tänka mig. Ja. Sen har vi två andra med svensk artist, Roger Pontare. När vindarna viskar mitt namn som var med i Melodifestivalen. Jättekänd låt. De andra låtarna är också bra. Påminner lite om Nordman skulle jag vilja säga delvis. Ja, det är lite Nordmans typ på det här. Men det är kul. Norman är bra. Den här andra som han gav ut också. Lite osäker vilka som var hittade härifrån dock. Men det är ändå bra musik. Absolut. Och sen har vi Roger Waters. Han var frontman i Pink Floyd från början. Men sen fick han sparken från gruppen och gjorde lite eget. Och det här är en skiva från 92 som han gjorde. Som är väldigt bra också. Så att... ja. Så det var kanske bra att han fick sparken där, jag vet. Ja, bra skiva i alla fall. Sen kommer vi till lite svenskt igen. Rolands, som är Robert Gustafsson, så, med kör och lite så. Bra låtar där också, lite småroliga så, såklart. Och sen kommer denna, som är en samling med deras bästa hits, inklusive då Fuldans, som var med i Melodifestivalen 2018 tror jag. Lite så, deras allra största hits och så där då. Sen kommer vi till en engelsk grupp. The Rolling Stones. Yay! Ja. Här har vi Out of Our Heads.
Den kom typ 65 tror jag. Eller 64 kanske. Oh, 64 står det. Denna versionen har med Air Satisfaction. Den var inte med på UK-utgåvan, vad jag förstår. Så att det är lite intressant där att så. Play With Fire är med också. The Last Time, Good Times, var väl också. Cry To Me tror jag var också ganska känd. Mm-hmm. Nej, det var nog UK. Ah, ja. Sen så har vi sån som är remasterat. Och här har vi stora hits som Painted Black, Lady Jane, Under My Thumb, bland annat då. Och ja, det var väl de som var största kanske, tror jag. Ja, jag tror att det var så. Sen kom denna. Ja, det var någon skiva, två skivor emellan som kom där, men ja. Sympathy for the Devil var ju jättestor här. Och Street Fighting Man också. Var jättestor, vet jag. Och så att ja, ganska bra låta så. Let It Bleed kom ju sen där. Häftigt omslag där med skivan. Och här har vi You Can't Always Get What You Want, bland annat. Det var en stor hit härifrån. Jättebra. Mycket bra ljud också på remastering. Och så. Så att, topp. Sen har vi en lite äldre utgåva. Sticky Fingers. Brown Sugar var stor härifrån. Wild Horses också. Lite så. Sister Morphine tror jag också var ganska stor kanske. Ja, Sway. Ja, många bra låtar. Sen har vi en som gavs ut som dubbelalbum, men just detta är en CD. Bara med alla låtar. Ganska häftigt så. Exile on Main Street. Olubil där. Sen någon gång på 70-talet så kom denna. Goat Soup Head. Den har bland annat balladen Angie. Som var galet bra om man säger så. Ärligt så. Mm. Sen på 90-talet så kom denna. Bridges to Babylon. Det var Anybody Seen My Baby som var superhit. Härifrån. Mycket bra så. Mm. Och sen så var det någon sån här samlingsskiva. Den kom 2002 tror jag. Med deras allra största hits. Från 60-talet fram då till ja, 2002 typ. Bra, väldigt bra samling där, tycker jag. Så. Sen kommer väl denna 2004-2005 kanske. Den gång. Har lite svårt att säga vilka låtar som vi hittar här, men det är bra album i alla fall tycker jag. Och så att, ja. Sen har vi lite svenskt. Ronny och Ragge. Lite spök. Smårolig skiva. Inte så här allvarligt så, men ja, lite småkul att lyssna på ibland så. Nu är det ett tag sedan jag lyssnade på den i och för sig, men ja, den är lite rolig så.
Ytterligare en svensk grupp, Royal Republic. Jättebra, kommer från Karlskrona. Svårt att läsa titlarna här, men så kan det vara ibland. Ja, bra rock'n'roll helt enkelt. Sen har vi dubbel-CD med det bästa av Roy Orbison. Också väldigt bra låtar här rakt igenom tycker jag. Blandar lite de här första till de sista låtarna typ. Som han gjorde. Innan han dog 89 där. Så ja, coolt. Sen har vi lite svenskt. Per Gessle och Marie Fredriksson. Roxette. Ja, och här var första albumet som kom. Det här är en master som har extra låtar också som inte var med på vinylutgåvan av skivan. Och så bland annat It Must Have Been Love. Och någon B-sida var det också. Sen så är det lite mixar av några av låtarna också. Så att ja. Sen kom denna, Look Sharp, och då blev de väldigt stora med låten The Look som blev superhit i USA också. Och den här hade jag då på vinyl först. Jag har den fortfarande på vinyl, men om man säger så, den är väldigt raspig och knastrig. Så jag köpte den på CD, begagnad faktiskt. CD:n innehåller någon extra låt som inte är med på vinylen faktiskt. Så att det är ju kul med en extra låt också där. Lite så. De flesta låtar här var hittar faktiskt. Så att ja. Mycket bra. Sen kom Joyride. Typ 91 tror jag. Också mycket bra låtar här. De flesta låtar var väl hits tror jag. Ja, kanske inte alla 15, men många av dem var i alla fall det. Jag menar som Soldy till exempel, och Joyride och Fading Like a Flower och Spending My Time och ja, en massa andra. Som, ja, så. Typ 95 så kom denna Crash Boom Bang. Också en toppskiva tycker jag. Många bara låtar. Sleeping in My Car till exempel, Crash Boom Bang, I Love the Sound of Crashing Guitars, Do We Wanna Go the Whole Way, ja, och lite andra och så. Ja, bara låtar helt enkelt. Sen så kom väl denna 97, 98 kanske. Wish I Could Fly var stor. Stars var stor. Ja, Crushing You var väl stor tror jag. Ja, bra låtar rakt igenom tycker jag. Så. Sen har vi denna, Room Service. Också jättebra låtar här. Lite osäker vilka som var hitta här dock, men ja, bra låtar i alla fall, och det är ju det viktigaste. Så, Charm School, som är den sista jag har med dem. Jag är inte heller riktigt säker vilka som var kända egentligen, men ja, Only When I Dream var väl känd tror jag. Ja, så ja. Ja, men bra skiva i alla fall. Sen har vi lite Electro med Ryuxop. Eller hur det nu uttalas. Det finns en låt som heter Apple. Äpple, eller Apple.
som var med i Kolmårdens. De använde den i Kolmårdens delfinshow, vet jag. Ett tag. Så, ja. Men det är i alla fall bra skiva, tycker jag. Ja. Och gott folk, ja. Det här var skivorna på R som jag hade att bjuda på. Och i nästa video så dyker vi ner i högen där som är märkt med S. Så blir det. Ja.